Hejsan, Tobbe här. Det är den 23 oktober och vi ska ta en titt på S&P 500. Först vill jag bara säga att imorgon så kommer de här videoinspelningarna förmodligen att utgå, tror jag. Tillfället då. Tillbaks på måndag igen. Skrivna analyser till er som prenumererar kommer det däremot att bli som vanligt. Hur som helst så kan vi konstatera att S&P 500 körde in i kaklet vid 1950 igår, eller 1948 tror jag det var, men det spelar inte så stor roll, 49. Och föll tillbaka ner och stängde precis under 20 dagars glidande medelvärde. Och jag sa igår att det var hårt spänd gummisnodd och dåligt timing att ta position för uppgång precis här. Jag kan mycket väl tänka mig att det ska ner kanske ytterligare en bit ner mot Marbosson vid 1920-22, eller kanske till och med ner till primärtrenden innan det vänder upp igen. Och just precis här tycker jag att sentimentsnivån för om glaset är halvfullt eller halvtomt noteras. Punkteras nivån med tydlighet, ja då tror jag vi ska ner igen, ner mot de här nivåerna 18-20 eller kanske till och med lägre. Men om köparna kommer tillbaks kring eller ovanför den här nivån, då ser det som positivt och jag tror att vi ska upp på lite sikt mot 2020 nivån igen. Så just nu så står det och väger lite här, men jag är i huvudsak positivt inställd till utvecklingen. Dessutom så går vi in nu, närmar vi oss månadsskiftet och går in i den positiva delen av året, den så kallade Halloween-effekten från 1 november. Och på några månaders sikt så ser det PR-mässigt ut väldigt, väldigt positivt ut, vill jag påstå. Så att väl värt att bevaka. Jag fick en köpsignal i MACD igår igen, och senast vi hade det var ju här borta i mitten på augusti. Så att, ja, summa summarum så ser det ganska bra ut faktiskt, men som sagt, det kanske behöver ni lite till innan köparna vågar sig tillbaks.